nästan på dagen kan man säga vi satt för förra gången. Ja. Förra året kan man så säga. Ja, det är det. Det känns som ungefär 5 månader sedan. Det har gått fort. Det är året rusa iväg. Hur tänker du att det här året, eller 2018, har gått som årets stans? Jag har haft ett fantastiskt år. Det är att vi firar väl av 2 anledningar, om jag säger. Du får på ett annat begrepp säga grattis till Tommy. Ja, tack så mycket. På den dag som igår var. Ja, visst. Hur känns det där då? Ja, det känns väl som för ett år sedan jag fyllde år då också. Och även till årets musik. Ja, det är jättekul. Hur känner du just för det? Ja, men det är lite speciellt. Herregud, det finns så många bra musiker där ute i den här branschen så att det är bara bli nominerad själv, det är bara fantastiskt roligt. Alltså. Vad vet du om dina konkurrenter? Ja, mycket. Att de är bra. Det var en demokratisk tillräckligt svar. Bra här då. Ja. Nej, men det är bra att jobba både Robban och Anders här. Så det kan bli spännande att se hur det går. Jag måste ju säga att jag tycker att den här nomineringen som Tommy har, den är ju lika mycket våran. Vi är ju lika glada som Tommy. Ja, så att det är till hela bandet. Även om det är Tommy som är nominerad nu så känns det. Ni är ett gäng, jag tänker. Ja, visst. Det är jättekul. Det har inte kommit bättre läge än så här, Danne. Va? Det har inte kommit till ett bättre läge än så här då. Nej, men det är fantastiskt. Alltså, vi är ju ett fantastiskt gäng. Och vi njuter bara. Jag njuter varenda dag. Vi har ju alltså allting rullar på så fantastiskt. Mm. Det är ju verkligen så. Vi har en sån härlig kemi i det här bandet också. Jag menar, nu har man hållit på så pass många år. Yeah.
skulle du kunna ta brickan bakom dig och dela ut det till dina... Ja, du är yngst av det, så det är din lott alltså. Nya grabben. Ja, yeah. The new kid in the band. Varsågod. Han är artig också. Det är hans stora... Ja, jag tar lite kaffe till dig. Den är uppdelad i fyra så ni får en bit var. Ja, vad härligt. Ja, det behövs säkert. Ska vi få upp den här då? Säg ja, det är du som ska blåsa ljusen på tårtan. Ja, just det. Det börjar bli en bra vana, det här, Kurt. Ja, det är det. Det händer, vi firar med dig varje år och så händer någonting fantastiskt positivt i bandet. Ja. Titta på ett spelplan, Sandra, så ser man ju verkligen att den att är jag aldrig är hemma, menar du? Ja. Jag tänkte på det förra gången, då vi pratade sist, då var det att vi skulle sätta en brevlåda på buss. Det hade ju varit smidigare faktiskt, det hade det. Man får ju passa på när man har 2-3 dagar ledigt att sticka hem en sväng. Ja. Ja, det där smakar bra. Jajamän. Mm. Fast du fick en dag senare. Ja, det är aldrig fel. Det är bra. Hade du på känn med det eller? Jo, men det har jag förstått länge. På vilket vis då? Nej, det hade man inte. Nej, absolut inte. Det är ingenting man kan gå omkring och räkna med sånt här. Det var fint. Yeah.
Om vi går tillbaka till förra året där vi satt där, då var det ju årets dansband ni firade. Mm. Mm. Det har blivit som en kutym varje år. Vad ska vi fira nästa sommar då ni är här på Täckteloven? Ja, vi får fundera ut någonting. Men... Jag tror att det kan bli ett 40-årsjubileum. Ja, precis. Faktiskt. Det blir ju. Just det. Mm. Exakt. Mm. Bland annat. Det kanske finns fler saker att fira. Mm. Ja. Men Martinus fyller 40 år nästa år. Mm. Jag fyller också år nästa år. Ja. Men ni hade ju en firning i Härnösand. Ja, 35-årsjubileumet firar vi där. Och nu blir det ännu mer balans när det är 40 år. Så det ser vi fram emot. Det blir ett hektiskt år till kan vi nog konstatera i alla fall för oss. Den här Norrlandsturnén, har den gått bra för dig? Det har gått jättebra. Fina publiksiffror och härlig publik och det, ja, allting har rullat på. Jättekul har det varit. Ja, nu är vi inne i juli. Känns det som det är juli? Ja, det är här typiskt. Det här är svensk sommar. I fjol var det inte svensk sommar. Det här är svensk sommar. Ja, det är ingen mygg eller knopp i alla fall. Så det kan vara tacksamt att slippa det i det fallet. Ja. Vad tror du om den här kvällen då, Daniel? Jag tror den kommer bli jättebra. Det tror jag. Vi kommer att ha kul och vi hoppas att alla som dansar kommer att ha kul då. Vad tror du själv framgår med ikväll? Jag tror att det blir fantastiskt fint. Det fylls på med lite husbilar och husvagnar och det är ju lite redan här på parkeringarna. Så att jag tror att det blir en toppenkväll. Ja. Men ni ser ändå lite skillnad på Täckteloven i alla fall. Ja. Jättefint! Sist att vi bland tallar här va? Vi har inte träd och mera sånt. Nu det har fixats till ordentligt och målats. Så. Jättefint! Ja, vi är fullbokade hela året kan man säga. Det här året som är kvar nu. Då. Det kanske finns någon lucka här och där, men det är, i stort sett är spelplanen klar. Det är både roligt och ett kvitto för att vi gör ett bra jobb. Så där, så det känns ju otroligt kul. So young.
Tack så mycket för det. Tack så mycket. Tackar. Tack ska ni ha för det.